Här låg tidigare Agunnarits medeltida kyrka, förmodligen byggd på 1200-talet som ersättning för en gårdkyrka i trä. Det första skriftliga beläget för Agunnarids medeltida kyrka dock från 1330 då Erland, som var kanik i Linköping och kyrkoherde i Agunarid, testamenterade sin gård Ekenäs till prästsäte i socknen. Villkoret var att församlingens präst en gång årligen i ervärdlig tid skulle hålla en mässa för hans själ. Agunnaryds äldsta gårdskyrka, alltså föregångaren till stenkyrkan, är förknippad med Sankt Sigfrid som enligt legenden ska ha kommit från England med den norska kungen Olav Haraldsson för eftervärlden mer känd som Olav den Helige. Denne Sigfrid lär senare i början av 1000-talet ha döpt Olof Skötkonung vid Husaby i Västergötland till vår första kristne kung. Ja, Olof Skötkonungs far Erik Segersäll också tidigare döpa sig, men han återföll i hedendom så därför räknas inte han. Man vet att den medeltida stenkyrkan här på platsen byggts ut och till flera gånger. Bland annat uppfördes sakristian någon gång före år 1621. Kyrkan har också vid något tillfälle förlängts mot väster. 1821 tillkom ett nytt murat vapenhus i väster som ersättning för ett tidigare av trä. Kyrkan skadades flera gånger i samband med danska härjningståg, och bland annat anges i en skrivelse till kungen Johan III 1582 att kyrkan var plundrad och i dåligt skick. I samband med att den nya kyrkan stod klar 300 meter norr om denna plats reps av Gunnarys gamla kyrka 1872 och idag återstår endast murarna till sakristian samt delar av kyrkans norra mur.